Man försöker gå en vanlig dag till arbetet, men det går ju fan inte. Jag ska visa er runt lite i mitt företagslokaler. Här står stora delar av företaget. Oh shit, vad meditativt det här är alltså. Och hånglar med varandra. Jag ska väl gå in till mitt. Det här är min studio. Jag har aldrig varit här förut idag. Kom in med kameran. Nej. Kom igen, nu går vi in.